Välkomna tillbaka till kanalen! Här har vi Johan Mohammed. Blir laxfiske med Ove idag. Vänern. Vad tror du om dagen då, boys? Det blir nog stökigt på sjön. Stök, tror du? Ja, jättestökigt. Jag tror fan på quadrupelt-hugget alltså. Och Ove där bak sjösätter. Får vi se vad som händer idag, boys. Kör vi Johan med första fisken! Där var han. Va? Där var han. Vi tar ut. Känns rätt bra. Så sinkar på. Ja, vad var det jag sa mellan nätflaggorna igår? Ja. Hur känns det, Johan? Jo, men det är alltid lite tyngre. Jävlar. Ja, rusar. Ja. Rätt så korta slag. Så har vi kört. Får man en fisk över 5 upp och då är det bad. Johan tar första doppet. Ja. Direkt från bakkanten bara. Sumpar han vid båten. Och vi sa det, han ville... Baka av med. Ja. Ganska bra till man är så tränad ändå. Ja, riktigt. Finns det något bra sätt? Känns det som en bra fisk? Ja, men det är ju lite tyngd det. Men sen är det korta slag liksom. Jag tycker det är så svårt att känna på det. Man vissa små bakpå, de drar ju Det är väldigt olika på fisk också tycker jag. Ja, det är ju från fisk till fisk. Alltså, en del sjuan vi tog igår var helt rabiat. Liksom. Sen har vi haft en del fiskar som har liksom följt med hela vägen in. Och sen blir det balubas när man kommer till båtkanten. Ja, det är jobbigt. Liksom. Ja, det är ju det jobbigaste. Så man står liksom med... Fisk med full energi som man nästan tar hova liksom. Ja, nej, den är ju sådär. Ja, fan. Ja, helvete. Fan, inte så dålig alltså. Tänk på att om du hovar dåligt så får inte jag bada med så då alltså. Nej, jävlar i mig. Ja, det är det. Fin jävla vänjädra. Är du arg? Fast det inte är lax? Nej, men vi är ute på sjön då kan man inte vara arg. Nej, helt rätt. Så är det. Vad säger Hamko då? Det är superskönt det. Fin vänjädra. Johan, en fin jätte. Den är ju riktigt god ändå. Ja. Det gör inget. Vi skickar i den. Jajamän. Ja. Hej då. Andros och Finnsson. Andros. Kör vi fisk nummer 2. Mohammed på. Oj, vad bra. Hur känns det här då, Mohammed? Det är vikt i den alltså. Det är lax eller gädda? Ska vi se om du gissar rätt. Den var öring också. Öring. Det är för sunkigt för att vara bra. Det där är jag också. Ja, det känns det. Det är för Så nu pumpar Mohammed med de där armarna måste du kunna pumpa lite på. Ja, vad fan. Vi inte släppt den. Så loss dem. Fan, ingen haj du drar. En liten rackare. Men fisk är fisk. Så är det. Säger vi Hamko. Det var en liten fiskpinne. Den kvitterar du hel va? Stoppa ner den som en cylinder i halsen. Så gör de i Arabien, vet du. Mm. Har ni hört Arabien? Arabien ja. Nästa du har Det är bästa landet. Arabien. Inkluderar alla länder. Mm. Kasta i. fiskpinne. Ljus och fin. Rattar vi till hjälmbågarna där. Så. Slänger vi igen där. Tjoff. Hej då. Alanko, nu är det din tur med fisk. Hur känns den? Tredje fisk. En liten. En liten. Den spänner lite. Det är rätt tungt. Nej. Ja, både spö vi har. Tredje då. Jag tror det är gädda. Gädda. Ja. Och kolla nu. Bara för att jag säger att det är gädda så kommer det upp något annat. En haj i vännen. Sikgädda. Känns det att veva med fel hand? Hade det varit höger hade jag varit bättre än i alla fall. Efter den här veckan borta. Jag ser den är lite spänd fortfarande. Ja, vilka dårar. Jag
Ja, det är en rensad lax. Spöknät. Rensad lax. Spöknät. Ja, satt ut. Så, jag är färdig. Tar ni böjen här. Perfekt. Satt ju bra som helst. Tredje fisken är gädda. Gädda, vi släpper den där. Den blir arg. Ja. Ja, men kolla vad det hände. Jag släppte. Nu har vi på fjärde fisken. Johan. Fan vad snäll han blev nu då. Gjorde en bra rusning i början. Hoppas det är silver. Jävlarna brukar vara det. Nu är det bomstopp. Nej, det är nej. Jävlar vad han rullar otäckt då. Det är en gädda måste vara så bra. Det där ser ändå tungt ut på skåret. Det var för aggressivt tungt. Ja, Gäddorna är rätt. 5-6 meter så hårt det räckte. Vi ser Johans fjärde rör. Det blir nog ett bad för den där. Oj! Det är nog ingen pappa. Nej, det är nog inte. 4,9. Nej, en sån här 65 eller något. Men vi sa ju under 5. Ja, det sa vi faktiskt. Vi startar. Eftersom att 5 var standard. Så under 5 är bad. Ja! Hit! Här kommer ni. Vad säger vi Johan? Ja, bra fisk. Fin öring. Rött. Ja. Jättefin fisk. Håll upp han en gång med det där huvudet i munnen. En fin fisk. Ja, den hade inte lossat kanske. Nej. Den har 65 eller? 68. Ja, fin. Här har vi första. Fin vänneröring. 67 centimeter. Vad säger vi? Swedish silver? Nej. Ja. Nu är det första man möter. Har vi femte fisken på? Gårdarna. Vad helvete den var. Hur känns det då Mannen? Den känns bättre. Det här är bättre. Så ja. Är det en lax är det ju bra. Du har aldrig fått en lax här. Nej, den här hugger. Det är ju fan en abborre man. Det är en liten jävel. 200 gram. Nu han drillar. Kungen är tillbaka. Så vi ser. Jag kan nästan ta gift på. Var det fullt på hjärtat? Oj oj oj. Mohammed ska få bada. Den här pumpar på rätt bra. Nu sätter vi på. Nu har vi 2 regler. Det var ju under 5 och över 5. Ja, det är regler. Hur mycket lina har du ute där? Vet du, bör fan få kamp i armen. Nej. Med de där armarna kan du inte börja gnälla. Ja. Men de där gympidorna. En fin fisk. Det kan nog vara en femma. Ja. Jag såg rätt så lång ut. Det är någon som kommer bada. Det här var egentligen din tur, eller? Nej. Nu är han uppe i ytan här. Mm. Hallå, snälla, tillbaka. Ja, den ser bra ut. Ja, men den är rätt så bra längd på den. Har du något att säga om den fisken? Kul när de simmar så där fram och tillbaka i ytan. Och det är en fin fisk här. En bra fisk, Mohammed. Är den 10 centimeter mellan ögat? Håll ut spöet här. Veva ner lite. Veva ner. Åh! Den var fin. Oj. Vad säger vi Mohammed? Du är lite trött då? Oj, är det? Kolla, min arm.
Titta, den är död. Den död, my friend. Den död. Håll upp eller? Oj, jag var 4. Riktigt fint. 77 lång och den vägde 250. Så Och vad innebär det? det innebär tyvärr, kära YouTubern, att jag ska få båda. Vad fick du en fisk nu då, Alanko? Ja, jag hoppas inte. Nej. Nej. Köringen. Det här är ju natt. Nu är det fan med. Det här väger ingenting. Det här är helt bra. Ja. Det kanske inte fattar att man hade fast där. Man ska bara. Vad den väger 50. Alltså, vi sa aldrig vilken fisk det ska vara, utan det ska vara 5 kilo. Ja, sa vi inte det eller? Jag hörde inget om någon fiskart. Den som får över 5 kilo sa vi bara. Och min jävla var ju oväg som du har. Ja. Det var schysst med en öring till alltså. Blivit lurade förut, men det känns ju jävligt alltså. Har du med dina till där och därför det är lite tungt. Ja, men vi tar det alltså. Ja. Och det var roligt. Det var jävligt tungt här nere i alla fall. Ja, men satan jävlar. Eller så är det för det är fler grejer. Ja, lite trögare blir det. En lapp är en stor jävla. Hur fan ser det ut? Är det första spöet eller? Det brukar man kunna se på just det. Fan det är det va? Då är det en blankfisk. Ska jag veva eller vad ska jag Nej, göra? låt han gå om han går. Vill han gå så går han. Ove grejer med mitt spö jag har. Jag har släppt på bromsen här så... Jag tror det är en blank. Jag tror jag sa under dig. Ja, precis. Ja, jag tror det är klart sen. Ja, jag kan inte veva. Nej, det sitter i längre ner tyvärr. Jag har släppt på bromsen ordentligt här. Ja. Jag får hålla med här bara. Jag vågar inte... Nej, du, Kan man pressa den? ja, men du känner när han kommer. Det räcker. har ingen brådska. Han kommer när han kommer. Vad det är? Är den blank nu som inte har gjort någonting, då har han ju med pulver i Då smäller det bara. kalsongerna som helst. Liksom. Det kan ju lika gärna explodera. Väldigt stötigt. Väldigt korta knyckar. Ja. Nästan som gös. Fan, nu kan du inte ha långt kvar där. Gös, det var det jag sa. Det ser ju gösigt ut. Ja. Det är bara lite Det är gös. fan med gös Fan jävel. vad roligt. Ja, min första gös här då pojkar. Det är helt ofattligt. Nej, det trodde jag Nej, inte. Jag det sa var det inte. ser gösigt ut. Ja. Fan, det är en bra gös alltså. Ja. Kanske PB-gös då. Det gillar vi med. Fan, det är jättefin gös Allen. Är det? Ja. Kan du bara dra. Kan du bara dra. Fan, det är gösling gös. Jajamän. Hur känns det då eller? Fan vad roligt med gös. Sista Jag säger det med charterfiske händer allt. Ja, den här var ju inte... Jädrar vad fint. Jättefin gös. Det här är ju PB-gös alltså. Tror jag. Ja. Den måste ju vara större än den jag var med dig va? Han fick du inte en. Den var 70, vad är den? 4 kilo. Den kan du bara veva upp. Så den är färdig då. Känns bra. Avsluta med en fin gös. Gädda, öring, Och gös. gös. Var någon lax? Det var inte. Så en underbar sommarkväll. Där har vi En dag på sjön. Village Bandoras. Här ser det. Charterfiske händer allt böjs. Du kan se det. Allt händer. Så vill ni åka med experten och bästa Ove. Och här har vi han. Ja. Mannen, myten, Jag ska vara legenden. läkare här också. Fiskkirurgin. Jajamän. Har vi gös. Just det. Avslutar vi sista fisken gös. Gädda, öring och gös idag. Har vi vadslagningen var fick vi lax eller öring över 5 kilo. Så var man tvungen att bada. Och här Hamko vann. Så tyvärr. Jag måste hoppa i. Men vad gör man inte för YouTube? Alltså det kommer vara så kallt alltså. Skojar du eller? Jag vill inte ens känna först. Nej.
Håller Nej, du det ska du nog inte göra för då kommer du ångra dig. Håller. Vart ska du hoppa i då? Jag vet inte, hur djupt är det här? Hoppa in och Hur djupt är det, Ove? jag söker så här från i botten eller något. 1,5 meter. Ja, men du vet inte dyka och hoppa i då. 5 kilo söringen. Åh jävlar vad kallt! 15 grader är bara. Boys, tack för att ni har tittat.